Att vara frilansjockey tycker jag passar väldigt bra för mig. Jag bestämmer lite själv hur jag och vart jag vill rida ut på morgnarna, i vilka stall och tränare. För det tycker jag kan vara en fördel. Det blir mycket att köra bil från banor till banor. Ja, det är slitsamt, det är väldigt riskfyllt jobb. Så man kan skada sig ganska lätt. Men det ger också väldigt mycket. Man får alltid betalt i slutändan. Med glädje från hästar, mycket vänner runt omkring. Man är som en stor familj. En typisk vecka för mig är att jag rider ut på måndag morgon. Sen kommer alltid anmälningslistor på eftermiddagen till tävlingsdagen här kommande vecka. Då försöker jag ringa runt till tränare och försöker fråga om jag får rida deras hästar. Ibland säger de ja, ibland säger de nej. Men det är så det är. Förra vintern så var jag i Dubai och arbetade hela säsongen. Det är någonting som jag kommer göra i år igen. Jag kommer att åka någon gång i slutet på oktober. Stanna kvar hela vintern och ska försöka rida så mycket löp jag bara kan. Planen är väl att komma hem början på april igen. När tävlingarna drar igång här i Skandinavien. Det var ganska svårt att få ryttare i Dubai. Speciellt i början. Jag är tjej. Och ingen visste vem jag var. Så att, men jag fick någon ritt i början för min tränare. Och då såg ju folk mig lite mer och mer. Så mot slutet på säsongen så fick jag fler chanser för olika tränare. Och många av dem hade inte velat använda mig tidigare just för att jag är tjej. Men sen efter jag hade ridit ett par lopp för vissa, då hade de sa till mig att jag har ändrat deras åsikt om kvinnliga jockeys. Det kändes jätteroligt. Även om jag inte vann för dem så tyckte de ändå att jag hade gjort ett bra jobb. Och såklart i ett land som Dubai, det är stort ändå tycker jag att ändra deras åsikt om oss kvinnliga jockeys. Men det är klart, vissa försöker ju putta en hit och dit och försöka vara lite bossig. Men de märkte jag också kunde vara lite tuff tillbaka ibland. Så att de hade ändå respekt för mig. Att försöka sig som jockey, det går absolut. Men det gäller att man jobbar hårt. Och det är klart att när man frågar på riktigt och man får 5, 6, 10 nej varje gång. Men man får också några ja. Ger man upp så kommer man inte dit. Och då har man tappat chansen. Jag kan inte se mig leva utan hästarna. De ger så mycket glädje. Är man nere eller ledsen så de får en att må bra igen. Och det är liksom farten, det är en adrenalinkick. Det är otroligt roligt. Man vill ju bara ha mer och mer. Det är inte alltid om priset, utan det är kul. Man vill vara bäst. Man vill komma före alla de andra i loppen. Man vill ju inte hamna bakom. Det är inte alls lika roligt.